Det här med att filma videos. Det är jobbigare än vad man tror. Fram och tillbaka. Fram och tillbaka. I snön. Så, medan ni sitter där hemma i en varm soffa med en varm O'boy. Och filt. Kanske titta på det här. Ha det gött. Så måste jag gå runt här i snön. Fram och tillbaka. För att du ska få en video att titta på. Jag älskar det här. Det är kul. Titta, siffror ökar. Prenumeranter ökar. Det kan inte vara roligare. Så att fortsätt göra det ni gör. Titta, kommentera, dela. Prenumerera. Så ses vi snart igen. Okej? Okay? Så den här snön är jobbigare att gå igen än vad man tror.